Här är utgången av den sista svängen, en tät duo en bit före de övriga, galopp för nummer 12, Danny Daylight. Det är upploppet kvar, där framme för nummer 1 MT Insider med 5 Vassi Brio på utsidan som i alla fall provar, men då sticker han undan här den sista biten in mot mål. Olle Alsén kommer att vinna, han gör det tillsammans med 1 MT Insider. På väg att skaffa sig ett grepp då 10 Charles Boko. Längre ner provar 8 Sandy Streamline, 13 Believe in M. Men först in på upploppet 10 Charles Boko. Provar att rycka undan lucka för 11 Fabulous Ås. Mindre än 100 meter kvar, hemmaseger på gång, Charles Boko. Olle Alsén. Två hästar har ryckt undan där framme, invändigt 8 Neos Victory. Pressas av hemmahästen 4 Charles Boko. På väg att kanske koppla ett grepp då Olle Alsén bakom 4 Charles Boko. Stretar emot gör 8 Neos Victory. 150 meter kvar, 8 Neos Victory. Har på utsidan 4 Charles Boko. Det kommer att avslutas denna kväll med hemmaseger Olle Alsén bakom 4 Charles Boko. Han vinkar. 7 MT Insider. Ekipagen med 300 meter till mål, 5 Love Jonathan håller fortsatt längden till utvändig 1 Nadal Broline. Provar en bit ute i banan, gör 7 MT Insider som är gott gåendes. 5 Love Jonathan, här kommer 7 MT Insider. 7 MT Insider för 1 Nadal Broline, det är 7 MT Insider. Nummer 9, Yes We Can som leder, har i rygg på ledaren nummer 5, MT Insider. Som nu är på väg ut här i andra spår bakom nummer 8, Increase Broline. Kommer här i utgången utav den sista svängen där framme så har vi nummer 9, Yes We Can, 8, Increase Broline. På gång då också i tredje spår nummer 5, MT Insider. 9, Yes We Can, Increase Broline har skaffat sitt övertag. Då kommer nummer 5, MT Insider, och är på väg att koppla greppet här den sista biten in mot mål. Greppet har nummer 5, MT Insider. Alldeles strax ledande 2, MT Insider vid upploppets början. 3, Victor AU är fortsatt längden bakom 2, MT Insider. 3, Victor AU försöker att gå i närkamp. Det är 2, MT Insider före 3, Victor AU invändigt 2. MT Insider. Fram först i andra spår 4 Action Launcher, via tredje spår 5 Much More Muscles. I rygg på ledaren 8 Clover All Over som backar sig loss. Då rycker han undan där framme nummer 1 MT Insider. MT Insider har fått några längder ner till 4 Action Launcher. Bara upploppet kvar för nummer 1 MT Insider. 150 meter kvar nummer 1 MT Insider. Då kommer han fort nummer 8 Clover All Over. Mindre än 100 meter kvar för 1 MT Insider. Närmar sig 8 Clover All Over. Det blir hemma seger Olle Alsén, 1 MT Insider. Ja, vad härligt. Vad härligt Olle Alsén. Vilken underbar segertjänst. Det är hemmaseger i andra avdelningen. Från start till mål. Alsén. Hur är det med det? Ja, grymt. Grymt. Ja, riktigt. Visst är det? Ja, visst är det grymt. Ja. Det här skulle alla få njuta av. Det är fantastiskt. För oss som inte får göra det någon gång då? Åh, oh, då färd du innan och vinner V7. Om det är lite envis. Men då så sitter hemma i tv-soffan då. Du säger travet så himla härligt. Ja, men kom hit, solen skiner, allt är underbart. Och man sitter bakom en häst som åtminstone jag inte är så van att sitta bakom. Sen kanske han inte jämförs med... Jag behöver inte dra någon längre växlar än så, men han är bra. Du, vi var lite bekymrade efter provstarten som du gjorde och du var och korrigerade lite grann och så. Vad tänkte du? Nej, men jag gjorde en provstart. Han har ju automatkäk nu när det är voltstart. Sänkte jag käken ett år för att han började passa i andra provstarten och då var det lugnt.
till. Så det är skönt att de små marginalerna kan vara på min sida också. Eller hur? När startlistan kom, var det här du såg framför dig då? Du ska möta den där månghugglade hemmapubliken. Ja, men det ska vi inte sticka under stol med att jag har sett, titta efter det här loppet i, ja, sen proppen kom i princip. Jag tänkte att då ska man i ordning för en av våra stora dagar här, så att man ska... Man ska ja, det var det ordningsstället. Han intervjuas just nu utav Fyra. Där vi strax vid utgången av slutsvängen leder jag 3M till Insider. Har på utsidan 4 City Kid, galopp för 10 Young Mystic. 3M till Insider eller 4 City Kid. Invändigt 3M till Insider utmanas av 4 City Kid. Fortsatt 3M till Insider, snabbt långt ut nummer 9, Forever Miracle. Det blir hårt i mål. Kommer här i utgången utav den sista svängen med nummer 1, Charles Buko. Där framme i täten, Justerös Kiss finns i ryggen. Navaj Brodd där i andra spår, liksom mitt i banan avslutande 11, Sanna Vint. 100 kvar för ett Charles Buko där invändigt 2, Justerös Kiss finns i ryggen. Långt ut spurtar även nummer 10, Enke Penke Pega, men det är Charles Buko. Ekipagen in i slutsvängen, knappt längs ledning fortsatt för ett Mr. Fox av Sweden. På utsidan 15, Bettelam. Lucka finns till 4, Friesen, med där på innan även 3, Joker, CE. Delande ett Mr. Fox av Sweden. Nu vid upploppets början har nå längd till övriga konkurrenter. Där bakom 3, Joker, CE. Längre ut i banan nu 6, Charles Buko. Som har bra fart en bit ut i banan ett Mr. Fox av Sweden. 6 Charles Buko närmar sig och det blir 6 Charles Buko, men det är hårt i mål. 3M till Insider, några längder till de övriga där vi har 6 Fille Jubb på innen, längre ut i banan 12 Prince Cobol. Längre ut kommer nu även 10 Parisiak. Invändigt 3M till Insider, luckan för 6 Fillejubb, 3M till Insider för 6 Fillejubb som är dryga längden bakom, 3M till Insider. Och locken bra bit fram till ledande 7 M till Insider som har en dryg längd här i utgången av slutsvängen. Som andra 1 Victor AU. 7MT Insider, 1 Victor AU försöker att gå i närkamp, 7MT Insider, 1 Victor AU närmar sig rejält sista biten in mot mål, 7MT Insider, 1 Victor AU, hårt i mål! Oj. Övertag på insidan, MT Insider. Patrik Sjöberg leder. Nu kommer Svante Båt på ordentlig närkamp på utsidan. Fortfarande ser Sjöberg belåten ut invändigt. De kommer in för upplopp. Sjöberg invändigt. MT Insider har Båt någonting att komma med. Sjöberg, han sitter lugn. Han sitter bara och åker. Båt försöker. Sjöberg har det under kontroll. Kan Båt komma med en sista stöt? Patrik Sjöberg vinner. MT Insider. 3 Melby Collector, 7 PR galopp, 8 Car Pentron Tour. Ur svängen strax vid upploppets början invändigt 4 MT Insider. 4 MT Insider med en bit ner till övriga där 3 Melby Collector försöker en bit ut i banan, men det är 4 MT Insider före ett Tyck och Marje. 4 MT Insider ut i andra spår, ett Tyck och Marje som kommer med en slutstöt invändigt och 4 MT Insider. Ekipagen i slutsvängen, drygt 400 meter till mål. Sören Eriksson har en liten lucka där fram i ledningen tillsammans med 3 Gigantic Buko. En bra bit ner till andra som fortsatt är 6 Ibiso Vachagoy i vida spår, fortsatt 9 Pastel Tilly. Klar ledning vid upploppets början för 3 Gigantic Buko. 3 Gigantic Buko med hundringen till mål. Där bakom 6 Ibiso Vachagoy. Invändigt med nummer 3 Gigantic Buko. So far away from knowing where I'm going, and trying hard to find out who I am. They all say that I don't know what I'm doing. I say they don't hardly understand. Why can't they remember?
everything seems perfect. Everything's okay. It will all get better now. At least that's what they say. But I don't see it coming. You give what you give, 'cause they make you trapped inside a place that won't take you. And they want you to be what they make you. It's already over and done. When you're young, days never seem longer. They say now.